Grand Hotel, god middag. Nej, vi har inga som helst lågprissäsonger här. Nej, det är inte billigare på helgerna heller. Nej, det här är ett lyxhotell. Inget vandrarhem. Ursäkta. Får jag fråga bara, vad är det här? Förlåt? Den här lilla plastpåsen, vad är det? Ja, det är shampoo, min herre. Shampoo, ja. Ja. Kan ni hjälpa mig att öppna den? Förlåt? Den går inte till att öppna. Kan ni hjälpa mig att öppna den? Ja, nu är det ju så att det finns två stycken i varje badrum. Ja, jag vet. Bra. Den första slet jag upp med tänderna, så de behöver jag inte borsta på 3 veckor nu. Men tänkte schamponera håret lite grann. Men den slinker i handen. Ja, den slinker hit och dit. Kan ni hjälpa mig att öppna den? Ja, så ska man... Aha! Bara med en... Så! Tack! Aina! Saxen! Det kommer inget vatten i duschen. Jaså? Nej, det kommer vatten i badkaret, men ingen vatten i duschen. Det måste vara något fel. Nej. Det är knappast något fel. Det. Nej, dra bara spaken. Ja. Spaken på duschröret. Uppåt. Är det så enkelt? Ja. Uppåt. Uppåt. Ja, på... Tack! Aina! Spaken! Det finns ingen spak. Jaså? Nej, det finns ingen spak, så det går inte att duscha. Ja, då har ni väl helt enkelt fått en andra typen av kran. Ja. Ja, det sitter en liten blank knapp mellan kranarna. Gör det det? Ja, visst. Skjut in den. En liten knapp? Ja, skjut in den och så kommer det vatten i duschen. En liten blank knapp? Ja. Mellan kranarna? Ja. Nu skjut in den. Tack! Aina! Den lilla knappen! Finns ingen? Jaså! Vi har letat och tittat, det finns ingen liten blank knapp som sticker ut sig mellan kranarna. Då är den väl redan intryckt, får man förmoda. Ja, men det kommer ju ingen vatten. Jo då! Jag menar förstås, det bör ju rimligtvis göra. Ja, nog vore det bra. Ja. Min herre är helt säker på att det inte kommer något vatten? Ja, min herre är helt säker på att det inte kommer något vatten. Min herre är fan med torr som en öken över hela kroppkakan. Det är Gobiöken där och Saharaöken där och fan vet vad det är, men torrt är det! Ursäkta mig, vilket rumsnummer har min herre? 224. 224, på andra våningen alltså? Ja, upp. Ja, och det förklarar ju saken. Va? Där är det en helt annan typ av kran. Nej. Jo då, dra bara ut reglaget. Reglaget? Ja, men slå på vattnet först, sen dra ut. Jaså? Ja, för om man drar ut reglaget först och sen slår på vattnet, Då åker den in igen. Då åker den in igen. Vilken då? Kranen? Reglaget. Reglaget? Naturligtvis. Åker den in igen? Ja! Ja. Vad fan då för? Därför att så är det. Ja. Ursäkta, jag är ingen rörmakare. Nej. Så först vattenkranen och sen reglaget. Precis. Och när ni har dragit ut det så vrider man till höger. Ha? Då låser den sig där. Kranen eller reglaget? Reglaget! Då låser sig reglaget. Ja! Ja. Och sen då? Sen kommer det vatten! Halleluja! Det kommer att bli en riktig överraskning, den saken är klar. Till höger sa ni? Ja. Hur då till höger? Är det till höger när man står framför duschkabinen eller är det till höger när man har kommit in i duschkabinen och kanske
vänt sig om. Alla vill ju inte duscha med näsan mot kaklet. Då... Ja. Nej, men man kan vända på, för att om man har... Vänster kan vara vänster en gång, men vid vändning av kropp övergår vänster till att bli högerstyrd. Om man har... Man, ja, det, tyst! Ja. Det beror väl på? Ja, jag säger det. Att här hänger det liksom på hur, det beror man, på hur man står. Ja. Ja, precis. Alltså, om ni lyssnar... Gå in i duschkabinen, slå på vattnet, dra ut reglaget och vrid till höger. Bra! Till vänster! Ja, titta! Nu. Till vänster ska det vara, förutsatt att ni står inne i duschkabinen. Ja, var fan duschar du? Måste det vara så jädra krångligt det här? Fråga inte mig! Jag är ingen rörmokare! Vad händer med hela duscheländet om jag går in och drar på kranen och vrider på reglaget och vrider på spaket och vrider till höger eller väster? Hur går det då? Va? Nu tog jag i. Då åker den in igen. Automatiskt, och då kommer det inget vatten. Varför i hela friden är det så? Jag är ingen rörmakare. Jag vet det. Där! Där! Och där! 2-1 till mig! God jul! Kan ni förklara hur det kan rinna vatten i dessa kranar? Jesus, Amalia, det är ju en barnlek! Är det? Jag tar den här, så kommer jag runt. Och så kommer ni hit. Kom hit! Jag går i min egen takt! Allt ni behöver göra är att vrida på den där lilla knappen där. Nej! Nej, rum 224 var det. Just det. Då slår vi på vattnet där, dra ut reglaget och vrid till vänster. Och fors, så kommer det vatten och ni kan njuta av duschen. Fors! Kommer det vatten? Ja. Och jag kan duscha. Ja, fast det är klart. Nu när min ära ryckt loss hela jävla apparaturen från väggen, så bör det ju rimligtvis vara översvämning på rum 224. Jaså? Ja, men det är väl klart. Tänk att det är det! Och hur kan det komma sig? Jag är rörmokare.